Hej! Ska du vara där? Kom då! Får jag åka? Får jag åka framåt? Då kommer jag. Hej då mig! Ja, då är vi igång då. Det är morgon. Och vi åker in i de norska skogarna. På väg upp till en 2,5. Var kan den vara? Har du? Jaha, jag var helt fel. Den är där borta någonstans. Ska jag ner igen? Herregud, hur kommer jag ner då? Vart är hon? Där uppe i skogen är hon. Där. Här kommer hon igen. Ja. Bra. Snyggt. Jag hoppar in och gör mig redo. Åker ut nästa. Står här och tar det lugnt, vet du, medan hon lågar en T5 där borta. Hej, hej, ja. Bra jobbat. Det gick ju bra det där. Återställd och klar nu. Och vi ska rulla vidare genom det här vackra landskapet. Här var det väldigt skönt att gå och bara fundera lite på livet. Vi sitter fast. Vi har kor bakom oss och vi har en envis ko framför oss. Kan du snälla flytta på dig? Hej. Ja, du är lite envis. Han vill inte flytta på sig. Nej, det är kört. Nu. Nej, dörren. Ja, men ramla inte ner där nu. En kvar. Hello. Hej. Ja, men så är jag. Bra, ramla inte ner där nu. Moo! Hej. Kan vi åka nu? Vad tyst har det varit. Oj! Nej men gud! Nej men vad händer? Nej, nu ska vi åka. Hej då! Vart ska vi nu? Vi ska till en traditionell, en normal sa du så bara. Nu glömde jag min telefon i bilen så du får guida oss. Hängning i gran, hänger i gran. Ja, det är där någonstans. Jag ser inget. Här är det. Du går alltid rätt. Där, jag ser dig knappt. Men där bakom. Det var inte lätt att se henne där bakom granen. Men nu ska vi åka upp till Solobservatoriet. Och där ska vi logga en virtuell. Och när vi har gjort det, då ska vi åka vidare sen till blockpartyt. Party! Bommen kan låsas när som helst. Så det är bara att parkera där och gå upp helt enkelt till observatoriet. Nu är vi framme vid observatoriet och här ska man ta kort på sig själv tillsammans med den där. Jag behöver en skylt också. Så här kommer bilden på mig och för observatoriet. Som togs i bruk runt 1950. Och här får du skylten så du kan ta en bild.
Vi ska ta lite där på en tradd också innan vi åker härifrån. Så undrar vart den var någonstans. Den var där någonstans. Jag ska åt det hållet. Rakt genom blåbärsriset. Här borde den vara. Här går ju en stig också. Ja, där var den. En liten lapp och en liten loggbok. Ska skriva in oss i den här och sen så drar vi vidare till partyt. Nu har vi kommit till blockpartyt. Woho! Och vi är liksom precis bara på 30-40 meter kvar. Där borta. Här i Stura Arena är det. Ska bara gå över den här bron. Ska vi gå och titta lite. Jag satt en. Ja, det räcker med en. Vad snabb du var. I röven. Jag har varit på plats, det är massa rött runt omkring. Nosch har skrivit sig där nere i hörnet. Ja, men det blir fint. Jag fick det så som hade blivit. Ja. Gör det! Så, det blir bra va? Nu har vi signat här ordentligt. Ja, det går inte att missa att du har varit här i alla fall. Nej, nu är vi gått här. Då var blockpartyt här i Norge slut för den här gången. Jag tackar Hadeland Casherna för detta fantastiska event. Det var skitkul och jätteroliga labbar fanns det. Nu ska vi åka hemåt. Vi har 6 timmar hem. Så jag får tacka så mycket för den här gången. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Så glöm inte att prenumerera ner i hörnet, gilla och dela inlägget. Hej då med er och ha det bäst!